nästan. Välkommen till geovloggen. Idag är vi ute och fiskar. Efter cacher. Och vi kommer fram... Nej, jag ska bara ta på vanten. Och vi kommer fram till en 5-5 med det, va? Det gäller att ha spöet redo. Nu kommer fågel välfärden. Jag fick ner den. Det här var dessutom en 5-5 letterbox. Det är lite problematiskt med att få ner dem. Men det kan vara lika svårt att få upp dem. Det behövs lite. Jag tror jag behöver lite hjälp här. Så. Det gick snabbt och smidigt där. Nej! Jag fastnade inte alls. Det var den. Vi ska fortsätta på den här en väg som går här bort här och logga lite fler. Får vi se. Ja, man ska inte vara så självsäker, vi kanske missar dem. Och vi är på väg till nästa 5-5. Det gillas. Jag såg i min statistik att jag behöver logga 7 stycken T5 för att få högsta badgen där. Som var det, tror jag, 25 D5. Det tror jag inte vi lyckas med idag, men några D5 har det blivit. Så vi är fullt rustade. Stege och så metspötare. Vi får se om vi lyckas ta den här. På den här slingan i skogen skulle det vara en 4 stycken 5-5 och sen var den lite längre där borta. Typ 30 centimeter snö här. Massa stenar under. Ja, 1 meter här. Du ser inget. Jo, jag ser det. Stege. Kanske inte. Kan gå med lång geovloggen. Ja, men den där går. Den sitter där uppe. Jag är några decimeter för kort.
Snubblar in på scen. Jag också. Nej. Det går inte. Metspöt är för kort. Och jag är för kort. Frågan är om det är metspöt som är kort eller jag som är kort. Ja. Det får tänkas på. Och loggar den där. Ja, alltså vad gör man inte för en cash? Det känner väl alla till. Nu står jag här. 2 meter upp i trädet. Fiskespöt i handen. Ja, nej det finns inga fiskar upp i träd. Men däremot finns det fina burkar där uppe. Nu kommer den. Titta vad fint. Ahaha. Fiska, fiska, casher. Högst försvarsspött. Hej. Det gick ju bra det där. Ska jag bara ta mig ner. Du har fått knick på det här nu. Ja, men vissa de sitter lite olika. Nej, vart tog min vanta vägen? Då var man ner. Yeah! Fint att vara här över sjön. Det syns dåligt i liksom kameran för det blir motljus. Men det är en jättefin vit sjö. Nu har vi kommit fram till den sista letterboxen för dagen. Vad var det för svårighetsgrad på den här? Jag vet inte. Nej, det var något. T5 var det i alla fall. Och riggar spöt och gör sig redo för fisketur. Jag kan inte nå den här så jag tror jag behöver lite assistans här. Du når den. Japp. Oj, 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 oj. Sliten blir man när man är ute på tur. Vi tänker att vi avslutar den här rundan här i solen. Lite te och choklad. Det behövs alltid. Här kommer de med nödprovianten. Tusen tack för att ni tittade. Och som vanligt, prenumerera här nere i hörnet. Kommentera eller gilla. Det här var det skönt att sitta. Tack så mycket för att ni tittade. Hej då!